Hej allihopa! Robert Tjärnberg heter jag och är chefredaktör för tidningen Sändaren. Jag vill välkomna dig idag här till podden Jesus och politik. Det är en satsning som vill få dig att ta ansvar över ditt demokratiska utrymme genom att engagera dig i politiken eller politiskt på något sätt. Och det här är en superviktig ansats. Den svenska demokratin har nu ungefär 100 år på nacken. Det kan låta länge, men historiskt sett så är det ju en ganska ung demokrati. Och det är upp till var och en av oss att återerövra det här generation efter generation. Och jag tycker vi kan vara stolta i den frikyrkliga rörelsen att vi har en stor del i att Sverige idag är en demokrati. De första riktigt demokratiska föreningssammanslutningarna i Sverige, det var de baptistiska församlingarna i mitten på 1800-talet. Och den traditionen, den tycker jag verkligen att vi ska hålla fast i och vara stolta över. Så knyt an till den här traditionen, gör din plikt, kräv din rätt och höj din röst. Agera och engagera dig politiskt idag. Är du, som jag också kan vara, ibland lite förvirrad och kanske tycker att det är svårt att orientera dig bland de politiska partierna och förstå vad de egentligen tycker och tänker och var ska jag lägga min röst? Dels för att liksom, mitt samvete ska känna att ja, men det här är det jag vill lägga min röst på. Dels också på att jag kanske inte vet vad partierna egentligen vill. Ja, men kolla då in den valkompassen som vi har tagit fram med hjälp av TT, tidningens telegrambyrå, och som finns på sandaren.se. Gör den här valkompassen för att få ett hum. Sen, kolla gärna in partiprogrammen, lyssna på den här podden. Då tror jag att du kommer få en bild av åt vilket håll din röst, så att säga, kommer att landa. Men nu så lämnar vi över till våran programledare, statsvetaren, jämställdhetskonsulten och policyrådgivaren Kristin Flodström.